3427 eller 3428. I en stor stad förbrukas energi med effekten som ni ser där. Negativ 0,314 x upphöjt till 3 är därmed 8,76 x upphöjt till 2, så därmed 29,4 x plus 400. Där x är tiden i timmar räknat från midnatt. Okay. Så när är effekten lägst och i binär är effekten högst? När vi pratar om lägst och högst så pratar vi om minimi och maximi. Så vi ska titta om vi kan, och det handlar hela tiden om derivering då. Och derivaten på den här är 3 multiplicerar med negativ 0,314, någon ringde, x upphöjt till 2. Adderat med 2 multiplicerar med 8,76 x, så trär med 29,4. Och det här skulle vara lika med 0. Okej? Okay? Så kan vi se redan om vi kan göra, testa om det är maximi eller minimi. Så om det är det, 3 multiplicerar med negativ 0,314. Ha. 3 multiplicerar med 0,314, det är negativ. Så har vi negativ 0,942 x upphöjt till 2, adderat med 8,76 multiplicerat med 2, 17,52 x upphöjt med 29,4 är lika med 0. Så om vi dividerar alla termer med negativ 0,942 så får vi x upphöjt till 2, subtraherar med 17,52, dividerar med 0,942. Ja, jag skriver som det är. 17,52, dividerar med 0,942. Adderar med 29,4, dividerar med negativ 0,42. Så, är lika med 0. Vi ser att det är, ja, det ska vara 0,942, inte negativ. Därför negativ och negativ blir positiv. Okej. Okay. Nu ska vi ha lösningsformeln då. X är lika med, vi har minus, eller negativ, negativ 17,52. Dividerat med 0,942. Och sen vi har dividerat med 2. Därför att lösningsformeln, om ni kommer inte ihåg, är lika med. X är lika med negativ pi, dividerat med 2, plus minus roten ur pi, dividerat med 2 i kvadrat, subtraherat med q. Det är den som vi skulle ta. Okej, okay? Så det är därför vi har 2 där. Plus minus roten ur, exakt samma som vi har skrivit där, negativ 17,52, dividerat med 0,942 dividerat med 2. Så jag gör så här nu då. I kvadrat. Så. Subtraherar med 29,4 dividerat med 0,942. Så. Om vi ska räkna den så får vi x sub 1 och x sub 2. Jag räknar med mina räknare istället, så visar jag med mina räknare. Så har jag gjort här nu då. Då har jag 17,52 dividerat med 0,942 dividerat med 2. Så grupperar jag den hela plus. Jag började med plus. Sen grupperar jag också den här hela där. Så fick jag x sub 1 är 16,7. Timmar, det pratar vi om. X är tiden. Så. Den andra, om jag ska ändra den till minus här. Delete. Delete där. Och sen minus.
Så får jag 1,9, om vi använder bara en decimal då, 1,9 timmar. Och vi ska titta om den här är positiv eller negativ, eller maximi eller minimi. Så vi får se om jag kanske kan använda hela den här den här som jag har räknat innan. Okej. Det här är ungefär, ser vi. Ungefär. Nu ska vi derivera den här en gång till. Så har vi eller den kanske. Så vi har 2 multiplicera med negativ 0,942 addera med 17,52. Okej. Så vi ska räkna när, det här är andra derivatan, vi ska räkna när x är ungefär 16,7. Okej. Så har vi x här. Förlåt. Så vi har 2 multiplicerar med negativ 0,942 multiplicerar med 16,7 där med 17,52. Jag hoppas att ni ser redan att det här är mindre än 0. Ja, mindre än 0. Så det skulle se ut så här. Så, från stor blir det liten. Alltså från positiv till negativ. Så vi har, här är maximi. Så när x är ungefär 1,9. Så har vi 2 multiplicerar med negativ 0,942. Multiplicerar med 1,9. Och där är med 17,52. Och det är större än 0 då. Så om det här är maximi. Och det här är minimi. Den ökar från negativ till positiv. Så minimi. Okej. Ska vi se. Det betyder om vi svarar på frågan i A. När är effekten längst? Så har vi. Ja. 1,9 timmar. B. När är effekten längst? Är högst? När är det 16,7 timmar? Och C och D gör vi lite senare. Så att jag visar till er hur det ser ut i funktionen då. Så har vi, jag ska göra den större. Om vi drar där. Så om vi tittar på minimi F5. Eller ja, minimi F3. Och där är 1,86 som vi har beräknat. Och om vi har F5 igen och vi tittar på max. Då har vi 16,73 då. 16,7. Mm. Och effekten ser ni där. Ja, just det. F5, F3. Ser ni också effekten. 373 där. Så vi har gjort rätt. Nu ska vi titta på C och D. Naturligtvis är C och D. Ni kan räkna den genom att göra med graf. Men om ni är ganska tvungen att göra algebraisk. Så här ska ni göra. Så har vi negativ 0,314 x upphöjt till 4 dividerat med 4 adderar med 8,76 x upphöjt till 3 dividerat med 3 subtraherar med 29,4 x upphöjt till 2 dividerat med 2 adderar med 400 x och det är 12 till 13. Så och sätter ni in allting där. Så jag gjorde det med min räknare så ser ni sen. Så det ska se ut. Det är mycket som ni ser där.
pausa och studera om ni vill. Det ska vara så. Men om ni vill göra med miniräknare, går ni till graf och sen dra där. Så om ni vill veta mellan 12 och 13 F5, F6 och sen F3. Lower är 12 och 13 är det higher. Så får ni där. Och det kan vi väl svara också här nu då. Hur mycket energi förbrukas under ett dygn. Så det är F5, F6, F3. Det är till 0. Från 0. Till 24. Då ser ni att det är 15454 megabyte då. Eller 1,5. Eller 1. Nej, 15. 15 gigabyte då. Det är 1000 mer. Jo, precis. Därför det står megabyte där först. Men om ni vill svara på giga så blir det 15,4. Det finns ett annat sätt att räkna den här. Jag vill ta det här tillfället nu. Ni kan göra så här. I er miniräknare så, om ni har Casio, jag tror det gäller alla Casio grafräknare, så tar ni shift så, och sen 4, så ser ni katalog där. Jag har gjort det innan, så det är därför att, men om ni kan inte, så tittar ni på alla i kataloger. Den här är integer, integral. Så om jag tar den integral nu då, så skriver jag den här som vi har negativ 0,314 x upphöjt till 3, addera med 8,76 x upphöjt till 2, så subtraher med 29,4 x, addera 400. Och sen tar jag kammatecken är ovan på delete, så. Så 12 där och sen kan man täcka igen 13 och sen stänger jag det. Så ser ni att det kommer också. Så det går bra också att använda den. Vill ni veta den från 0? Konstigt nog så börjar man det med lower. Undre gräns och sen det övre gräns. 24 då. Så det är exakt samma som vi har fått innan. Ja, hoppas att ni förstod lite.